0754653516. Jag som är Peter Benny. Vi har känt varandra i 30 år för fan. Jag viker in näsan så att den får en stolpform. Nu är jag kamouflerad. I käften, Benny. Jag har fruktansvärt mycket att göra. Jag arbetar ju på dubbla fronter här. Jag borde backa och kör fram samtidigt. Lens sexus ska bli grandios. Det blir multipill. Vi kastar handgranater och spränga upp saker. Hör du, lille Lasseson? Tack, jag tar den där. Ja, varför står ni här? Vila lite. Ja, men det är dags för Le Grand Final, för det ska bli multikul. Ja. Kör mig till Mosambique, vad säger jag till Rotebro, menar jag? Du, kör mig till Slussflan, förstått? Eller förresten. Du, gör så här. Kör iväg taxifan utan mig till Slussflan, okej? Okay? Sådär, nu har jag avlett honom. Om jag alltså har klivit av innan jag kliver av, borde jag klara av det här. Jag ringer frugan ur. Synkar. 14, 52 och 0. Sådär, och jag synkar. Nej, du ringde upp igen. Ja, jag får höra igen då. Ja, det var i stort sett samma tid. Jag ringer frugan ur. 13 och 30 och 20. Sådär, och jag synkar. 14, aha. 51 och ja, då var jag synkad. 52 och 0. Sådär, då var jag synkad. Jag ringer frugan ur igen. Jag borde faktiskt ta och ringa fröken ur. Jag har inte synkat på 2 minuter. Nej, fan, jag skiter i det. Jag har ju hoppet träna polo på mig. Men fan, det är helikopter efter mig. Satan, skit! Lasse, jag blir skuggad av en helikopter här. Det var albanska regeringen. Jag upptäckte dem innan de upptäckte mig. Åh, fy fan, har man den perfekta covern. Vad fan är det som ringer? Ja, hallå, jag är jävligt upptagen. Under det pågående fotbollsmästerskapet i mästerskap. Hallå, konduktören. En läskig blask. Sådär, nu tror de att jag har det, va? Så då, drick i dick. Sådär, ja. Så, jag skiter i det. Jag har bråttom. Jag tar en taxi till Globen. Jag ska träna Brynäs. Går vidare åt andra hållet istället. Det gäller att göra sig smart. Okej, lilla honey pie. See you. Fan, ringer och spräcker kaveln jag har. Jag har en lätt mani. Det beror på att jag är ett geni. Jag gillar HV70. Det är ett lag i mängden. Kanske är egentligen så att det här var en genial idé av mig själv. Att mitt undermedvetna gasade ombord på det här släpet. Medan mitt övermedvetna satt och fikade i en lunchhörna. Nu svänger jag av här. Vad märkligt. 17 också ska vi se här. Nu dyker jag upp från ingenstans för att avanalysera. Gud vad jag stressade agenter överallt. Jag dyker ner igen, jag kommer upp igen, jag dyker ner igen. Så där ja, nu ska vi se. Filmen Matrix har ju uppenbara brister i storylinen, men det tar vi inte upp nu. Fast jo, Neo skulle aldrig fått plats i en dator. Det där jag ringde bara ett långdistansnummer. Om de svarar, ja, då lägger jag på. Idag är jag på mitt allra bästa humör när det gäller att dölja upp mig själv. Jag gömmer mig så, jag gömmer mig så, jag gömmer mig så. Jag gömmer mig på olika sätt, hela tiden, men alltid med briljasen i fokus. Jag var inne i sån extrem briljas där borta på terminalet. Gud, jag får hjärtklappning av min egen genialitet. En gång när jag var i Genève, då var jag aldrig i Genève. Det var det smartaste jag gjort. Idag är jag i allra högsta toppform. Ingen vet vad jag håller på med. Inte ens jag själv. Och då är det bra. Via modemet i telefonen kan jag bryta mig in på den här datorn. Det där borde vara den rätta koden. Där läste jag agent. Nytt. Under tiden så går tiden. Jag är galen ibland. Nej, det är jag inte. Är jag det eller är jag inte? Jag vet inte. Så där ja, nu är jag på den här servern som jag ska infiltrera via Hockey Trainers Unite i Amerika. Satan! De har ju webbkameror där. Det kan ju vara 740 kilobytes överupplösning i de där. Jag försöker kolla av webbkameran. Det går inte. Jag får en malfunction. Jag kan inte stänga av den via min teknologi. Satan! Oj, jävlar. Jag körde ihop sig. Jag tar en biljett till den här destinationen, vad det nu är för någonting. Jag skickar en faktura till Agent Undercover Special Hockey Surprises Company. Ja. Vilka högsklaper! Jag är svensk. I need to go to a cab. Jag får gå ner i tunnelbanan då. Ner till arbetarklassen. Kackelacken. Jag tycker inte om det. Men jag är också jagad. Hallå lowlifers. Här är banan, tunneln. Tunnel by the boonel tan. Tunnels.
I'm Hugo Trenner. Hello. Vill du få överblick över den här förbannade vagnen? Alla människor som jag inte har någon som helst kontroll över. I have no check on you guys. Could be mass murderers, all of them. Drive me to Wall Street, please. Jag är ett geni. Jag borde ju själv föreläsa i ämnet genialitet. Jag är ett geni! Om vi bortser från det, hur skulle Neho ha tagit sig hem till Birgitta? Han skulle ju flyga! Lyfta för helskotta! Jag har betalt 1800 för de här ballongerna. Borde ju räcka för att man ska komma upp i luften. De väger ju bly, de här. Men jag är ju en stark undercoverman. Jag har problem med min hockeytränare disguise. Det var bra att du väckte mig. För nu ska jag upp och fixa det. Så. Jag får panik på de där kvinnorna när de är så närgångna. Särskilt när det är mitt i natten. Jag får inte ändra på mina briljanta rutiner. Bara för att jag fått en kvinna på halsen. Undercover hockey. Ja, det är min perm det. Där har vi min läromästare. Precis, hockeytränare Polonia. Där har vi någon sorts schema över någon... Jag vet inte vad det där är faktiskt. Vad hockeytränare gör. 1. Ha hockeytränare Polo. Check på den du. Den sitter som en smäck. 2. Tugga tuggummi. Ja, men det är väl bara att köpa något tuggummi på någon sorts fackhandel. 3. Svära vid ringside. Fan. Och jäklar. Men ringside... Vad i helskotta betyder det ordet? Oj, någon som har ritat en pillesnopp på bilen. Jaja, det var fint. Jag är ett geni. Var har jag ställt bilen? Har jag överhuvudtaget bilen parkerad här? Jag borde ringa någon som... Nej, jag har ingen jag kan ringa om det här. Det är någonting som jag borde hållit i huvudet. Ha. Eller ska jag åka till Birgitta i Rotebro? Jag tror det lutar åt en taxi i Malmö faktiskt. Oj, nu ringer det här. Ja, det är Peter. Ja, vad bra att du egentligen svarar, Peter. Nu ska du få höra här. Ja, är du hemma i Sverige nu, eller? Ja. Jag åkte via Mexikanska bukten via Costa Rica. Så stannar jag till på stöven i Italien. Ja, kommer du hit nu då? Till mig, Birgitta? Jag kommer, Birgitta. Jag ska bara ta tåg till Malmö och... Vilseleda de sista. Det är fortfarande folk som följer efter här. Peter, nu lyssnar du. På om du hoppar på det där tåget till Malmö, då kan du kyssa din undercover perm goodbye alltså. Nej. Hör du vad det här är? Vänta ett tag bara. Hör du det där? Ja, det låter som en gaspis. Nej, du får gissa igen, Peter. Var inte rätt? Igen här. Aha. Ett resårband av cardboard kan det vara. Nej, Peter. Det är inget resårband av cardboard. Det är en tändare. Va? Vet du vad jag tänker göra med den? Jo, jag tänker bränna upp din undercover-pärm, Peter. Vart är du? I en park, tror jag. Ja, men gör ingenting, Birgitta. Jag kanske skonar din pärm om du är hemma hos mig inom en timme, Peter. Okej, det är synnerligen uppfattat. Nu är det bråda dagar. Ja, där. Nu tror jag att det blir ett fart på Peter. Det är jättebra. Jag ska till Rotebro. Hallå? Ja, jag kör inte förbi mig då. Vad är det här? Det är vansinne. Stopp! Stanna bilen! Vad är det för land jag är i? De bara åker förbi mig. Nu blir jag tokig. Kör mig till Mosambique. Vad säger jag till Rotebro, menar jag? Jesus Amalia, nu brinner det i kappsäcken. Nu är det bråttom, vet du. Nu kör du mig till Mossvägen 34 i Rotebro. Fort som 17. Inga omledningar, inga avvägar. Nu är det bråttom på riktigt här. Men jag blir av med den där undercover-permen och då har jag inget liv kvar. Då är jag bara en litet skruttigt skynke av blått läder. Om Birgitta har satt eld på pärmen, då kommer jag ju bli tossig. Är det några snipers här? Nej, det verkar inte vara. Och nu piper telefonen också. 17. Får hon inte öppna? Vad är hon? Birgitta! Jag tänker baske mig låta honom ringa ett tag. Han är så töntig, Peter. Ja, ring på dig bara. Om du inte öppnar nu så kommer jag att såga upp dörren. Och hämtar jag såg och sågar. Ska han såga? Nej, ja, det vill jag inte. Har du bränt pärmen? Nej, jag har inte bränt pärmen. Ja, men okej, var ligger den då? Permskedet ligger väl på köksbordet? Nu ska jag ju se den på köksbordet. Jag ska ju inte ta mig in och se permen, är okej? Jag skiter i Birgitta nu, jag måste ha permen. Där är den ju. Vad är det för massa trams som ligger här ovanpå? Så där, undercoat. Det saknas ett E, men i övrigt är den skönt att se att du inte är svedd av lågor. Mästaren, my precious. Det verkar vara bra här också. Det där är det där konstiga, den runda med ringar i. Ha! Jag är ett geni. Nu släpper du den där pärmen, för nu blir det ingen mer undercover-verksamhet här.
Alltså man kan inte bara tänka på att umgås. Man måste också jobba och mitt jobb, Birgitta, det är att hålla mig uppdaterad om hockeys. Den du tar och sätter igång och gör i ordning snyggt här i köket och dukar lite. Tänker du inte på pärmen, slå på radion eller någonting för att distrahera dig själv. Ja, okej. Okay. Radios har jag slagit på förr. Det är väl en knapp bara. Försöker att inte läsa hockeypärmen då. Jag ska försöka vara en vanlig kille. Inte tänka på hockeytränarpärmen. Oj, där är en hockeytränarpärmen. Nej. Jo, där är en hockeytränarpärm. Jag ser dig, Peter. Nej, nej, nej. Så. Jag säger ett annat ord. Hockeytränarpärm. Så. Då förstår jag inte vad det betyder. Hackletryttepär. Det är ingen hockeytränarpärm, Peter. Nej. Jag vill läsa pärm, men jag lyssnar på musiken. Jag undrar om det är fullt av italienska tuskmökrare. Eller det är ett kodord för agenter i Italien. Tuskmökrare. Ja, taxibil. Ja, det vet jag. Jag känner väl till. Man hoppar in där och säger att den ska åka iväg. Sen hoppar man inte mig själv. Ja, det där tricket kan jag alltså länge. Oh, gud vad jag är stressad. Det är agenter överallt. Jag dyker ner igen. Jag kommer upp igen. Jag dyker ner igen. Så där ja. Nu ska vi se. Då ringer jag Birgitta. Ja. Då är jag beredd på dig där ja. Snor mig fram här. Kör vägbussen till Karolinska sjukhuset utan mig. Så, kör bara. Försök få iväg en annan buss i exakt motsatt riktning. Den blådan, precis som jag är. Kör iväg den här bussen till Södersjukhuset utan mig. Är det klart? Det är klart. Ja, så. Jag har inte tid med dig. Hallå där, taximän. Jag springer i högsta hastighet. Kapten, nu kör ni iväg det här tåget till Mora. Jag kommer i Hallsberg vid järnvägssnuten och byter något. Jag är ett geni! Mitt stridsvrål. För nu ska jag lura iväg det här tåget också. Jag är på verkligen i hög form. Jag är ett geni. Kör iväg det här tåget till Örebro. Jag kommer senare, jag byter i Hallsberg. Så att jag bara säger åt er. Men så lättlurade. Nej, jag ska inte säga högt. Lättlurade. Lättlörare. Ursäkta, jag vill trängas. Jag ska in på hockeyt. Får vi se här. Vad de gör här. Jaha, är det här som är hockey? Det här har jag sett på tv en gång som barn. Jag undrar vad det var för jävla sport. Lite likt brottning fast med andra kläder. Här är någon som står och sopar. De slår väl varandra sönder och samman. Och han sopar upp skelettresterna. Ja. Ja, det var bra. En massa gaphalsar här också. Det verkar ingå att man ska gapa i hockey. Det är jag som är tränare här. Jag som tränar. Hej, jag är också hockeytränare. Spännande. Vad det nu är jag tittar på. Jag tar och ringer upp Tjusha nu. Jag måste lära mig mer om hockey. Ja, det är Tjusha. Jag är nere vid rinken nu så jag vill ha min lektion, tack. Ja, då ska du få den. Vad vet du om hockey? Vad jag vet om hockey? Ja, det är Knyckigt och Rapp. Det är två olika lag. Och ett lag heter Helsingborg och ett heter Brynäs. Det är Knyckigt och Rapp, det är riktigt. Ja. Det finns fler lag än bara två. Och de skulle vara reda på. Ja, det här var en nyhet för mig. Jag trodde jag var fullständigt uppdaterad inom sporten ishockey. Man chockar folk på is. Nej. Men du, håll reda på ett lag. Aha. HV70. Ja. Ska jag komma ihåg? Ja, det är viktigt. Hur räknar man mål då? Räknar man för hand med poäng då? Eller? Ja, det gör man. Ja, ett blir ett och två blir två, ja. Tre blir tre. Ja, det var nyheten. Oj. Hej. Åh, herre. Nu vet jag allt om hockey. Ja, lägga på här. Perfekt, nu uppdaterat. Får jag gå runt och coacha lite här? Anfall är bästa försvar. Du kan applådera dem. Bravo. Vad det nu var. En hockeytränare. Kolla på bild. Ja, det är fantastiskt.